Ja, kära vänner. Hjärtligt välkomna. Det är dramatiska tider. Och det är lite komplicerade tider. Men vi ska försöka reda ut begreppen. Vi börjar lite med vår historia. Det är bra att känna till. För perspektivbildningen. Över tid. Och över rum. Tydligen försiggick något i Kreml. Men vad för något? Churchill hade kunnat upprepa sin gamla anmärkning att Sovjetunionen var en gåta gömd i ett mysterium. Men var inte det bästa sättet att tränga in i gåtan direkt kontakt med de nya männen? Pravda reagerar positivt på den brittiska premiärministern. Hans förslag. Men president Eisenhower ansåg inte att det förelåg ett tillräcklig bevisning för ett nytt sinnelag i Moskva för att anordna ett toppmöte. Det fanns inte heller mycket att bygga på. Den 31 mars hade Moskva, som sedan Trygve-Lis avgång som FNs generalsekreterare i november 52, blockerat en nytillsättning på den posten. Plötsligt förklarade sig man införstådd med att utse den svenska diplomaten Dag Hammarskjöld. Kort efter Churchills tal visar Kreml sin goda vilja genom att tillmötesgå en gammal brittisk önskan om att få veta vad det blev av de här britterna som sedan 1950 var fångar i Nordkorea. Den 30 maj kom ett långt mer vittgående avståndstagande från Stalins utrikespolitik. Den sovjetiska regeringen meddelade Ankara att den uppgav alla territoriella anspråk på Turkiet och ville medverka till en lösning av sundfrågan som passade den turkiska regeringen. På spåren var en av de platser där det kalla kriget började. Teatermässigt i alla fall. Nu desavouerade Moskva direkt Stalin just här också. Samtidigt avblåstes i tysthet en hetskampanj mot Jugoslavien som pågått i nästan 5 år. Och så här tog de nya männen och män tills vidare bara indirekt avstånd från den döda diktatorn. Men arv efter dem var allt för explosivt för att man skulle kunna desarmera alla tändsatser innan något hände. Churchills plan på ett toppmöte mellan öst och väst kom till stånd, men först efter 2 år när han själv hade dragit sig tillbaka. 2 dramatiska år. 2 händelserika år. Så spända att de gjorde det omöjligt att mötas i den temperatur Churchill känslospröt vädrat under de första veckorna efter Stalins död. Tänk vad konstigt. Det sitter väl inte ihop sådär? Nej, det gör väl inte det. Nej. Kära vänner. Det är piglördag. Ja, och inte vilken jävla piglördag som helst. Det är snudd på midsommar, jag vill säga. Det är den 1 juni. Den 1/6/2022. Piglördagsmysdags alltså. Och som sagt, det sker på onsdagar. Och då kallar vi det också för onsdagsmys. Ja, ni ska ha det största kontakt, naturligtvis, som alltid. Det här är ju lite smått fantastiskt och det är otroligt glädjande att se utvecklingen som sker just nu framför våra ögon. Och glädjen ligger faktiskt i vad ni gör, hur ni ser på er tillvaro utifrån er själva, genom era känslogrundande värderingar. Det är värt en applåd. Ja, det är det faktiskt. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten och som vanligt för att ni engagerar er i spridningen av Free People's Movement, som faktiskt tar sig rätt så hyfsat, skulle vi kunna säga.
Ja, men eller hur? Ja, jaga på lite här nu så har vi upp alla klippen på över 10 000 nivån här. Det har ju gått tämligen snabbt får man väl anse då i de här sammanhangen. Och till de rådande förhållanden som gäller nu med algoritmer och så vidare. Rådande algoritmiska förhållanden kan man dra det till om man vill då. Och det är ju alldeles fantastiskt vad det här kokar ihop. Och på något vis så är det en konvergens i luften. Det ligger liksom någon är av blågult liksom. Som vore det EU, som vore det Ukraina, som vore det Sverige. Som utgjorde någon form av springande punkt i det här. Ukraina, Stalin, Khrushchev och så vidare. Det här jag läste först. Det där var konstigt alltså alltihopa. Det kalla kriget tog fart just där. 53 när Stalin dog och så vidare. Ja, konstigt det här alltså. Sovjetunionen kanske var infiltrerad. Man vet aldrig, man vet aldrig. Kanske till och med så att... ja... Telekomutrustningen. Ja, det fanns några där innan på plats va som... Så, det var ju en stund innan också sådär. Man vet aldrig ens. Redan Sarens telefoner. Ja, visst att föra sig. I medelsvår terräng. Ja, det kan vara bra att känna till. Som sagt, det är bara att fördjupa sig på eller i de här ämnena. Det är ju det bästa sättet att göra det själv helt enkelt. Naturligtvis är det en hel rad olika saker som är mer eller mindre aktuella just idag, och vi har ju det här med Sassman-fönstret och nu är karmarna väck och fönstret är borta. Och fan också, han gick loss. Ni anar inte många skadeglada mejl som jag har fått. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt eländet. Ja, det var så alltså. Ja. Poängen var alltså inte att få upp en massa vittnesmål under ed i det här som kan användas i vidare rättsliga processer oavsett utfallet i den här. Det var just själva grejen att han hade ljugit från FBI-agent som var hela den springande punkten med andra ord. Ja, och sen nu när det framkommer att Perkins Coie har haft ett FBI-kontor på firmans adress liksom. Ja, det ser sådär ut kanske, jag vet inte. Spelar det någon roll då om han fick för att ljuga för FBI eller inte? Jag är inte exakt säker på vad som kan räknas som det ena eller andra i den meningen. Men vi får väl ta och se tiden an i så mått. Ja. Det är konstigt det där hur man lyckas misstolka allting hela tiden. Ja, det måste jag säga. Och det förekommer nu alltså någon... cirkuleras någon form av film då där jag förekommer i några omgångar där och så vidare och, men som vanligt det är lite kladdigt det där alltså, det är väl inte riktigt det som jag vet inte, kanske ändå verkar vara någon falang där alltså. Jag vet inte, alternativrörelsen är mycket speciell i de sammanhangen alltså. Den verkar inte glasklart homogent altruistisk om vi säger som så då. Det verkar vara lite sådana här några särintressen som lyser lite klarare i olika sammanhang. Och först som sist ska jag säga det här bildvalet då med den brinnande högsta domstolen där. Det är ju naturligtvis inte frågan om domstolen som företeelse i sig, alltså att man ska bränna och förstöra någonting i den meningen, utan det är alltså metafor då för att det handlar om någonting, hela den här grejen. Det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om att det är inte riktigt kompatibelt med internationell rätt ur alla andra länders perspektiv, så att säga. Även om det råkar vara aldrig så positivt för vissa särintressen för svenskt vidkommande då, alltså. Kan ju vara det som är själva problemet med det här. Man skulle kunna säga att vi har ju sagt det här ska komma då drällande själva kraften också ifrån USA. Man skulle väl kunna säga så här att när det nu är så att Hillary Clintons advokat då har så att säga erkänt att man har matat då medierna med
då uppgifter och information angående den här Russiagate-historien. Mm, i syfte att misskreditera och misstänkliggöra Donald Trump. Då ser det ju inte jättebra ut när Perkins-Goye har haft kontor med FBI inom sina egna väggar. Och föreståndaren för det här jävla kontoret under de sista 4 åren, han heter Sassman. Jävla dörrar, alltså. Vilken jävla klantarsel alltså. Fan, märkte han inte att hela bänken, alltså motsvarande rådmännen här då, var korrumperad. Va? Jury, alltså. Fan vad sopigt att han missade det. Han som är så erfaren och bra åklagare har aldrig förlorat ett enda case. Men är inte det konstigt att han torskar det här? Just så drar han, hur fan kan han vara så dum som han lägger det i District of Columbia, alltså? Hur kan han tänka så fel? Eller är det inte det går ut på det här, alltså? Var det inte liksom att sätta den här liran som han fick 3 månader på kåken eller 3 månaders villkoret eller whatever, liksom? Och sen var hela djupa starten borta. Alltså, nej, var inte det? Nähä. Jaha, men varför ingen sagt något då? Nej. Vad handlar det här om egentligen alltihopa? Det handlar om folkbildning. Det handlar om optik. Det handlar om insikter. Det handlar om aha-upplevelser. Egna kopplingar, egna tankar, egna känslogrunder och värderingar hos individen. Samhället kan vara utvecklas som individen utvecklas. Så är det. Det är ingen idé att sitta och rapa på de här enkla korta svaren som en del fortfarande skriker sig hesa över. Beklagligt. Snudd på lika beklagligt som de här som är så glada nu när inte Sassman fick 3 månaders villkorligt. Men det är nu en gång så att det här är en dom som gäller. Och då har mycket riktigt gratulerat till den här domen. Konstigt nog faktiskt. Ja. Men som sagt, ja, det är vart några vittnesmål där som måste tas upp i ljuset av verkligheten. Mm. Och göras så obestridliga. Ja. Så dör jag. De är omständigheter i sak nu. Kan det vara så att man har grejer att bygga på de här med? Kan det vara så att man ropade som man förväntade sig svar? Kan det vara så att man aldrig ställde några frågor som man inte redan visste svaret på? Kan det vara så att det föreligger en strategisk planering för att nå givna opinionsbildningsmässiga effekter? Kan det vara så? Man skulle kunna säga, hur fan skulle det kunna vara på något enda annat sätt än så? Ja, och det kan man ju säga i ärlighetens namn också. Det säger ju kanske någonting om de här stackars trollen och deras själsliga och intellektuella belägenhet nu. Det kan inte vara särskilt roligt. Och därför är det egentligen inte så mycket det att svara överhuvudtaget i det här. Och återigen det här med höga hästarna då. En häst kan aldrig vara hög alltså. Annat än i betraktarens ögon. Det ska man ha jävligt klart för sig också i det här. Mm. Och det finns alltså inget självändamål. Att sitta och lyssna på partsinlager. När man redan ser att syftet är enskilt, det är inte allmänt. Det här är inte så svårt alltså. Men det ska bullras och skramla och så. Och därför måste man från den sida som motverkar den djupa staten, därför måste man så att säga använda de kända trumpeterna. Man måste använda jallarhornen, man måste använda kattlaluren eller då ja, the bullhorn i det här. Mm. Vad som blir kvar av det där efteråt, det är som sagt ytterligt svårt att sia om i det här, om det blir någonting kvar. Ja, man sa ju redan tidigt att det här skulle vara borta då under 2022 alltså.
Mm, om 6 år är det borta. Mm. Det är 2022 ute. Mm. Så kan det vara. Mellanårsvalet i USA är naturligtvis väldigt kritiskt i de här sammanhangen. Och det är ju, vad ska vi kalla det för, höjden av ödets ironi. När Kajal Marcus får bära vatten åt Donald Trumps sida. Ja, det måste vara roligt för honom det här alltså. Fantastiska Sverige. Kära moder Svea. Ja, nu har man börjat granska och då obducera moder Sveas själsliga disposition lite grann från utlandet. Och det ter sig på följande vis på Marcus Oskarssons sida idag alltså. Svenskar är så snåla att barnens vänner får stanna hemma, stanna kvar på kompisens rum när familjen ska äta. Tesen dominerar sociala medier i hela världen, chockeras över svenskarnas snålhet. Startskottet då, allt börjar med en enkel fråga på nätforumet Reddit. En användare skrev, vad är det konstigaste du behövt göra hemma hos någon annan på grund av deras kultur eller religion? I ett av drygt 6000 svar berättade en användare om hur det gick till när han lekte med sin svenska kompis. Medan vi lekte på hans rum ropade hans mamma att maten var klar. Och lyssna på det här alltså. Han sa åt mig att vänta på hans rum medan de åt. Det är fan galet alltså. Okej. Okay. Ja, blåst upp till storm alltså. Efter den kommentaren tog det fart i många inlägg, bland annat på Twitter då. Och ja, det anklagar Sverige för att vara ett ja, slags ogästvänligt land och svenskarna anklagas för att vara snåla. Jag kan inte förstå hur Reddit och Twitter har förändrat hur människor ser på Sverige. I över 100 år har Sverige sett som ett bra ställe att bo i och en skärmdump har förstört det, skriver en användare på Twitter. Inlägget har delats över 10 000 gånger. Kopplar Sverige till slaveri och imperialism? Ja, se där, vilken fart och konstig vändning det tar. Alltså. Vissa användare går längre än så och kallar Sverige för ett rasistiskt land. Bland annat i bilder på glassarna Nogger 88 återigen på tapeten. Många anser att glassarnas namn är rasistiska eller nazirelaterade. Man måste ju tycka det här är jätteroligt, Marcus Oskarsson. Äntligen har rättvisa nått Sverige. Den nordiska nationens problem har visat sig genom Swedengate. Efter att länge undvikit kritik för sin samtida rasism och historiska roll i slaveriet och imperialismen, skriver en användare i ett inlägg på Twitter som delas över 3000 gånger. Ja, ta det med ro. Bilden av Sverige delas inte av alla. Levt hela mitt liv i Sverige och endast varit med om att jag inte fick mat av vänners familj en gång i livet. Och hur denna diskussion övergått till att Sverige är ett neonazistiskt land förstår jag inte, skriver en användare på Twitter. Det kan man säga är ganska svenskt. Mm. Om man är lite mer skarpsynt kan man ju tänka sig så här, vem fan kan hitta på det här och varför? Mm. Hur kommer det sig att Twitter lånar sig till sånt här nu? Är det läge för det eller? Mm-hmm. Ja, jag vet inte. Kanske. Ja, en annan användare har alltså en mer positiv syn på den svenska traditionen då alltså. Önskar nästan att jag levde kvar i Swedengate-verkligheten. Min kompis favoriträtt var makaroner med sylt. Det åt han minst 3 gånger i veckan. Jag önskar att jag var tvungen att sitta kvar och spela Yoshi's Story på hans rum istället för att trycka in med den sjuka kombon av vänlighet alltså. Och jag vet inte riktigt om det blir så mycket mer löjeväckande än så här just nu alltså. Och det är ju liksom inte jättesvårt att, så att säga, identifiera vad det här är för någonting och vad kommer det här landa i för någonting. Nu växer en massa frågor helt plötsligt kanske på lite märkligt vis. Men samtidigt så kanske man ska ta lite fasta på det här. Vad var det här för någonting egentligen? Det här med mat. Varför resonerade folk så där? Var det verkligen så illa att det var snålheten då? Kan det ha funnits andra idéer kring det här? Kan det ha funnits, ja. Ja, vapnen fick man ju inte ta med sig in alltså till exempel i kyrkan, för det hade ju på den tiden gått åt helvete liksom, rakt av. Alltså man hade ett vapenhus där de fick hänga av sig sina vapen. Annars hade de slagit ihjäl varandra direkt. Och det här med middagar, man fick inte ha klackringar på sig där. Det var inte populärt. Alltså de var ju oftast uppfällbara de där alltså.
ja, kunde innehålla saker och sådär. Och ja, när folk med klackringar hade klackarna helt plötsligt hamnat på insidan av handen då, så alltså neråt. Ja, då var det fara och färde. Man skulle skåla med öppen gard till exempel, inte ha armbågen mot den man skålade med, för då kunde man ju, när man gjorde det samtidigt i skyl av armen då, dra fram ett vapen då, en sticker eller en liten kniv eller något sånt där va? Och så vidare i all oändlighet och allt ifrån att man inte fick skåla med värdinnan om man var fler än åtta och såna här saker och alltså konvenansen i de här sammanhangen, det var ju för att skapa en samtalsmiljö och det här. Och det kan ju vara så att om man ska implementera de här grejerna som faktiskt är, kan vara rätt bra och ha i åtanke lite grunderna till varför det ser ut som det gör. Och det här har ju folk i gemen idag kanske ingen sådär jättestor aning om överhuvudtaget att existera. Ja, det är bara så, det finns inte längre. Och det är ju otroligt viktigt. Och man kan ju säga så att jag upplevde ju en barndom där det här var ju rätt så centralt. Alltså det varvades, alltså det var ju mer eller mindre lektioner de här måltiderna. Men det var ju ingenting som efter, ja, det märkte man ju aldrig då. För det var ju alltid bara så, det var ju aldrig på något annat vis. Så det var ju liksom inte, det var ju liksom en viss konvenans som gällde. Så. Och jag tror inte det är helt värdelöst, alltså det här med hämtpizza och så vidare i alla ära, men alltså själva formerna kring det här bör man kanske ge akt på lite grann. Det finns ju faktiskt en poäng där, och speciellt kan man ju, kan i vart fall jag tycka då att beklagligt att se då de här människorna som säger sig vara då patriotiskt sinnade då, att de faktiskt inte håller fram att vi har ju faktiskt en rätt så lång story i så att säga, upptakten till vårt nu när det handlar om det här med Nyköpings gästabud och sådana här vidare. Och jag tror att det finns ju rätt så goda grunder till att man faktiskt ska tänka på varför i de här sammanhangen. Det är liksom inte, det är väldigt få så att säga, regler i anslutning till det här med bordsskick och umgänge som är tillkomna av någonting som är bara taget ur luften. Det är ju inte så faktiskt. Det är ju så att säga för att skapa en bättre social miljö. Och framförallt så kan man ju tänka sig också att små barn har ju inte liksom några så här vidlyftigare aspekter på hur världen i stort är utformad och sånt där. Men det måste ju bli liksom det måste ju börja någonstans, alltså att man implementerar då så att det här blir någon form av konsekvenstänkande eller så här tidig bildning i konsekvenstänkande. Och det kan ju vara rätt bra. Alltså man ska inte sitta och fäkta, man ska inte ens lägga äggen på kniven utåt. Man ska lägga den inåt mot tallrikens centrum, man ska ligga klockan 4 för den som hämtar tallrikarna och så vidare i de här sammanhangen. Mm. Det finns en massa sådana här grejer som liksom en tanke på det. Och de ska ligga lika, eller någon som håller på att lägga den på något annat konstigt sätt, då vet man inte vad man ska göra med den här kniven egentligen. Alltså på den tiden var det ju inte så, sociala skyddsnäten var ju rätt så små. Och folk som höll på att fiffla med sånt där, de kunde vara skäligen misstänkta för att ha ett uppsåt som inte var allmänt gynnande, om vi säger som så. Alltså. Mm. Det var ju en risk liksom på den tiden också. Samtidigt då som ditt tillfälle för bildning. Nu har det ju här då använts i så att säga, den meningen att man ska då förklara att Sverige är tämligen odugligt, vilket i och för sig är sant då. Det ska vi ju inte sticka under stol, men det är ju helt uppenbart att vi har ju den historia vi har alltså. Och ja, svensken har ju varken kultur eller religion då. Den har sin girighet och vila på i det här då. Och det kan ju vara, i någon mån kan vi säga på sikt, ganska bra faktiskt. Och jag tycker det är samtidigt också beklagligt det här att om man tar människor från andra kulturer då, eller andra länder som man, ja, om man förklarar sådana här saker, de visar ju ett oerhört intresse för det där alltså. Det är inte alls nödvändigt att man har den typen av betraktelser i alla andra länder. Men de förstår ju direkt att det där är ju smart liksom. På det viset. Att liksom få in
riktning på tankebanan. Det är såklart de tänker så där, ja just det. Fan, det är klart alltså. Mm. Det är ju liksom så. Och det kan vara lite bra att ta med sig i vad som nu kommer, skulle jag vilja påstå. Vi har en hel del fina saker och bra saker tillkomna genom erfarenhet som det har skapats visdom genom, om man säger det så. Det är inte fullt nödvändigt att bara öva upp då det här toleransen mot smärta och lidande. Det är inte i sig, det är inte värt så mycket. Man kan faktiskt tänka till lite också och ta till sig det som är uppenbart i sak. Ja, Storbritannien planerar att skicka den första gruppen med migranter till Rwanda då den 14 juni, det vill säga om 2 veckor alltså. Och Storbritanniens inrikesdepartement har börjat skicka ut brev som informerar migranter om att de kommer att skickas till det afrikanska landet, det skriver Sky News nu alltså. Och jag vet inte, Boris Johnson, han kan ha en aning om vad han ska hålla på med i det här. Och det här kan ju vara så här också, att det här med det amerikanska valet alltså 2020, det här med röstimporten, noga räknat röstlängderna, ja, det blir ju som det blir då. Lägger man till de där som befintliga i röstlängderna utan, då är det ju problem alltså. Kontrollerar man röstlängderna har man ju en väldigt stark position alltså, för att ägna sig åt att manipulera valet. Men det är ju valmyndigheten då som sånt där. Och sen är det ju kommunerna. Så det är klart, det här i Sverige har vi inte så, naturligtvis inte. Nej, det är ju så alltså. Jaha, och Kina skickar 30 plan in i den taiwanesiska försvarszonen. De höjer trycket där alltså. Underlivsporslinet är tyst. Det kluckar lite försynt. Det är något gammalt piss som skvalpar runt, men inte mycket annat alltså. Jaha. Sverige tar över ordförandeskapet i EUs ministerråd vid årsskiftet. Det är lite intressant kanske. Och man kan ju höja lite på ögonbrynen då när då, det är ju inte vem fan som helst då i det här. Alltså det är Dahlgren själv då som är i farten här. Och inte Hoa Dahlgren jag menar, utan Hans Dahlgren här. Och ja, tänka sig då att han är med just i den här svängen just nu. Det måste väl ändå vara rena turen, något perspektiv det kan man säga. Alltså han kan ju väl inte vara utsedd då för att åstadkomma någonting med EU. För det är väl inte så att EU kanske är någon form av överstatlig historia konstruerad av CIA och så vidare. Finansierat av amerikanska utrikesdepartementet och CIA. Det är inte så från början. Nej, det var för fackföreningar, kol och stål och det här. Precis var det. Det är liksom inte en kombination med det här NATO-projektet, alltså Atlantpakten. För att hålla Tyskland nere. För att hålla Ryssland ute. Ja, och NATO på plats. Nej, så är det inte naturligtvis. Nej. Klimat och säkerhet kommer att vara högt upp på agendan när Sverige vid årsskiftet tar över ordförandeskapet i just ministerråd. Och idag presenterar EU-minister Hans Dahlgren, socialdemokrat, regeringens mål för perioden och säger att han hoppas Sverige gör skillnad för vanliga människor runt om i Europa. Klimatförhandlingar med EUs medlemsstater blir en av Sveriges tuffaste uppgifter att lösa under ordförandeskapet i unionens ministerråd som startar vid årsskiftet 22-23. Staterna behöver komma överens om hur man ska få ner utsläppen och minska kolberoendet. Som ordförandeland kommer Sverige att leda förhandlingarna. Men mycket kommer också att handla om EU-medborgarnas säkerhet. Vi har upplevt ett fasansfullt krig, säger Dahlgren här. Alltså, vi vet inte hur länge det kommer att hålla på, men jag är helt säker på att Ryssland och Ukraina kommer att vara kvar på EUs dagordning, säger i alla fall EU-minister Hans Dahlgren i morgonstudion. Hur mycket kan man påverka unionen egentligen? Ja, mycket beror på vad som ligger där på bordet när man börjar, men vi har också möjlighet att själva sätta några saker som särskilt angelägna. Och som sagt så har man kört upp den här fina EU-flaggan tillsammans med svenska. Det är lite blågult överallt alltså.
Det är lite blågult kan man säga. Och det tycker man på sina håll kanske är bra och på andra håll kanske är mindre bra i det här läget. Det vet man ju inte riktigt. Ja, och vad ska vi säga där? Det här rådet alltså då, det får man väl nästan anse sig vara liksom en rätt så stor angelägenhet för den djupa staten alltså, det är ju det. Och här kommer Dahlgren bara, alltså, men han tillhör inte den där schatteringen människor då alltså, utan han är helt från ut, han har aldrig varit inblandad i någonting den här göken. Nej, det har han inte varit, men ni kanske kan googla lite på vad han håller på med. Det finns ju såna här figurer som inte har riktigt varit så utåtagerande exhibitionistiska som många politiker upplever att vara. Finns några stycken här, men det var väl någon sån här riksdagsstyrelsen fanns en grej också. Fanns en ordförande eller sånt där, generaldirektör eller verkställande direktör till exempel. Kan det vara också. Sådana där figurer som man aldrig ser och hört talas om. Någonsin. De finns liksom kvar mellan olika sådana här teateruppsättningar, ensembler. Ja. Det kan vara därför man är i USA faktiskt gör så att man byter allt sånt där vid ett presidentbyte. Undrar varför det är. Det kanske är så för att man inte vill att korruptionen ska få fäste. Kanske inte den djupa staten är så förtjust i att man gör så i USA. Det kan vara så. Det kan vara så faktiskt. Det kan man väl tänka sig. Ja, och Carl Bildt, han var ju redan tidigt utmärkerad som lakej för den djupa staten. Och vi la upp en liten illustration på det när Carl Bildt har försätts med en liten en sån här sticker på axeln då. Och ja, det är väl lite fantastiskt, tyckte vi, att han höll med om att det var roligt. Det gjorde han inte kanske, men ändå, det var ju så det blev i alla fall. Jaha, och som sagt, Turkiets utrikesminister Cavusoglu säger att Sverige och Finland kan komma och behöva ändra sina lagar alltså. De inte verkar inte heller så där jätteförtjusta i de här lagarna. Och ja, det är för att Turkiet ska kunna godkänna då ländernas medlemskap i NATO, rapporterar Reuters. Han hävdar att Sverige och Finland säger att de befinner sig långt ifrån regionen med terrorister och att ländernas terrorlagar är utformade utifrån det. Han konstaterar också att i Sverige är lagligt för vem som helst att demonstrera, inklusive det som Turkiet anser är terrorister. Och här är det ju inte riktigt lika populärt om man är nazist istället då. Men nu börjar det visa sig att det är så att säga samma livmoder till de här företeelserna. Och då börjar det ju här se lite konstigt ut, minst sagt, eller milt uttryckt. Och då måste man ändra på den här lagen då, säger Cavusoglu till den statliga nyhetsbyrån Anna Dolu. Klara besked för en svensk alltså. Det blir kanske svårt att förstå vad det här betyder och så vidare. Men i klara ordalag så är det väl som den förre säkerhetsrådgivaren för den förre presidenten, alltså Robert O'Brien, sa så här: det handlar om det svenska rättssystemet. Det är ett rättssystem som möjliggör uppkomsten av den situation vi ser i världen idag genom de här globalistföretagen då, Ericsson, ABB, Atlas Copco, Volvo och så vidare. Och det är ju kanske inte så där skitbra i alla lägen helt enkelt. Och det här är svårt för människor att förstå idag. Men som sagt, bilden i sig är alltså inget anspråk på någon form av förstörelseverksamhet, mer än i den meningen att vi bör förnya oss i den här gamla delen av det här Stockholmsbyråkratiska tankeskicket och så vidare. Det får vi nog se som tämligen urmodigt nu. Och omvärlden kommer garanterat att hjälpa oss i den meningen. Jaha, vi är ju naturligtvis inte helt säkra på hur det här har varit. Och vi gjorde den här bilden bara lite på chans med
de här fyra figurerna, så Recep Tayyip Erdogan, Donald Trump, Vladimir Putin och Xi Jinping, och deras förstoringsglas där, och lät solen lysa. Och den här Ben Garrison, han har gjort en, han hävdar nu att han är först med det här och visar då liksom hur det här med Hillary Clinton och Russia hoax och sådär, och så kommer Donald Trump med en stor ficklampa där och försöker påpeka det där i ljuset av verkligheten, enligt Ben Garrison alltså. Men vi tror ändå att vi var lite snabbare, vi sa någonting om Clinton Soros-lojal alltså, och då hade liksom inte ens Ben Garrison fått tag i pennan än. Ja, det var lite skämtigt där. Ja, och Comey, han tillhör ju som sagt underrättelsetjänstkollektivet, och det kommer bli så där alltså, det här alltihopa. Det är helt säkert, och man kan skoja om det här, men det är faktiskt så att det är viktigt att tala om för omvärlden att vi faktiskt fattar någonting också. Vi är inte bara idioter i det här landet som främst tänker på oss själva, och att vi är så jävla gnidiga vid middagen som inte ens kan bjuda någon som är hungrig på mat alltså. Mm. Ja, det är ju lite sådär va. Ja, man skulle ju kunna tänka sig att man som förälder då kanske i de där sammanhangen kanske i någon mån utgår ifrån att man så att säga håller reda på sina ätteläggars förehavanden i olika sammanhang. Mm. Det kan ju vara lite bra faktiskt. Jaha. Och USAs president Joe Biden berättade i en kolumn i New York Times då i morse svensk tid att USA kommer skicka avancerade raketsystem då och krigsmateriel till Ukraina som en del av ett nytt stödpaket på 700 miljoner dollar. Raketartillerisystemet har en maxräckvidd på runt 8 mil, alltså 80 kilometer, och kommer att hjälpa Ukraina att kämpa på slagfältet och vara i starkast möjliga position vid förhandlingsbordet, skriver Joe Biden. Och ja, nödd och tvungen att le i mungipan. Sådär alltså. Ja, ja. Men ni kan väl slå upp modellbeteckningar och sånt där och titta och fundera lite över strategisk nytta och sådana här grejer. Mm. Ja, det kan man ju säga. Och artilleribekämpning är vad det är i de här sammanhangen. Mm. Och ska man vara lite krass kan man säga så här, det är väl bara så att det är lite mer materiell i insamlingen för att avväpna den djupa staten på hemmaplan helt enkelt. Så är det. Och det är ju bra. Så som sagt, man ska inte ha massa jävla artilleri och granatgevär och såna här grejer, massa människor som är rätt så känslostyrda och drivs av egen nytta har tillgång till det. Det verkar helt, det är helt värdelöst alltså. Ja, jag har, och på tal om Carl Bildt då med hans märkning där till exempel, så kan vi säga så här att han har ju även uttryckt då glädje för att Amy Klobuchar stöder den här NATO-anslutningen, och det är ju fantastiskt alltså. En som inte tycker det är lika fantastiskt är Maria Sakharova, och hon säger till en brittisk utrikesminister alltså igår att ja, du skyddade organhandel och vapensmugglare i Kosovo, eller i vart fall då den positionen som den här Liz Truss befinner sig i då som brittisk utrikesminister, och det här är ju en lång historia naturligtvis, och västkoalitionen tillsammans med London handlar med organ och smugglade vapen till Kosovo, och Metoija heter det då på kroatiska, på 90-talet alltså. Jaha, det verkar ju lite tråkigt alltså. Och ja, under sitt besök på Balkan uppmanade Liz Truss medborgarna i Bosnien och Herzegovina att inte lita på Ryssland, som har ett katastrofalt inflytande på regionen
enligt henne då. Experter viskar under de brittisk-bosniska samtalen berördes frågan om landets inträde i det gemensamma europeiska hemmet och integrationen i NATO. Det är på något sätt konstigt att prata om NATOs destruktiva och principlösa inflytande på Balkan. Men jag påminner er ändå, Nordatlantiska alliansen bombade Jugoslavien 99 med hjälp av utarmat uran, sa Sakharova i ett telegram, rapporterade genom Vosti. Hon påminner också om att London bidrog till deras underordnade position under den period som slavernas beroende vistelse på Balkan, vilket undergrävde potentialen för de nationella befrielserörelserna på alla möjliga sätt. Och det här har ju inte till någon liten del att göra med vad då det särskilda sändarbudet där höll på med. Fredsmäklaren nummer ett alltså. Han som såg till att Lundin Mining fick en massa utvinningskoncessioner och han själv hade optioner på aktier i de här sammanhangen. Han tjänade ingenting på det där. Och han inte hållit på sådär för heller. Nej, så var det helt enkelt inte. Ja, en taleskvinna för det ryska ministeriet, utrikesministeriet, alltså, noterade att Balkan länge har betraktats som en tunna europeiskt krut och upptrappningen av motsättningarna i sydöstra Europa stöddes av Storbritannien eftersom det i första hand skadade det österrikisk-tyska koalitionen och i Rysslands intressen i regionens krig. Sen sa hon på 1900-talet under den första perioden av andra världskriget bad den jugoslaviska regeringen britterna att hjälpa slaverna före tredje riket för att rädda landet från ockupation och ruin. Men britterna ignorerade uppmaningen från sydslavisk statsledning. Alltså. Dessutom använder de det kriminellt och trodde genom att dra tillbaka Wehrmachtstyrkorna till Jugoslavien skulle Berlin göra lättare för Storbritannien att föra krig i Europa, sa Sakharova. Det verkar som det här går igen här, det vi läste från början på något vis alltså. Det här är ju konstigt. Det är samma platser, samma intressen, samma spelare. Vad är det som finns bakom allt det här egentligen? Kan det ha att göra med den här Durham-rättegången? Är det det jävla gänget som är i farten och har varit i farten här hela tiden? Kan det vara det här ska koka ner till? Det är märkligt att ingen tar upp det här. Nu kanske det inte är så jävla märkligt, för det är inte jättemånga som har koll på det. De som har koll på det här jobbar oftast inom det gebit där man har koll på det här av den anledningen, om man så säger. Så det blir lite sådär. Och vi befinner oss där vi befinner oss i det här landet, i den här kärnan då, så att säga. Så det blir klart att det är ju nästan allena saliggörande, bara det alltså. Ja. Det är ju lite konstigt alltså. Hon uttalade då att Sakharova alltså, att Storbritannien etablerade normala förbindelser med socialistiska Jugoslavien under andra hälften av 1900-talet, uteslutande på grund av Belgrads oenighet med Moskvas politik. Alltså. Det var då som 1990-talet började och innehållet och betydelsen av brittiskt och NATOs inflytande på Balkan blev uppenbart för hela världen. Som en del av den västerländska koalitionen har London förmyndat organhandel i Kosovo och smugglat allt i regionen inklusive vapen då, säger Sakharova. Och faktum är också att man från NATOs sida då, och den så att säga militära befälhavaren i Makedonien då, en dansk general då, alltså en Särmark Thomsen, och blev så att säga medveten om det här och inledde utredningar och så. Men det var inte populärt från NATOs sida att utreda det där helt enkelt. Så kan vi sammanfatta det där. Det kan man ju faktiskt konstatera. Det var ju konstigt. Ja. Mycket, mycket märkligt alltihopa det där. Faktiskt. Det är, eller rättare sagt, inte ett skitmärkligt. Och där är Carl Bildt i de sammanhangen inte obetydlig, om vi säger som så då. Faktiskt. Och i maj 92 försvann två bussar med barn i Italien från Sarajevo. Alltså. Det är också sånt där, vad tog det här vägen egentligen? Alltså. För vi är någonstans, eller ni vet, alltså någonstans i det här, så här logistiken kring den här organhandeln är inte att leka med. Alltså. Det är den inte. Nej, det är ju så tidskedjor alltså då, så här, eller sekventiellt
i förloppet alltså. Det är kylkedjor och såna här grejer och det är jättenoga och det här är ingenting som man klarar av i någon privat regi på det viset alltså. Det måste vara stater inblandade i det där, annars går det inte. Och Sverige har ju haft en väldigt framstående krigskirurg i de här sammanhanget då, kanske en av de mest framstående skulle man kunna säga, det är Bo Rydbeck. Och Bo Rydbeck hade ju också den här konstiga grejer då, förutom sina böjelser för läkare och underrättelsetjänster och så. Och så, han var läkare så. Han, ja, det är också sådär, ni kan skriva Rydbeck så eller... Ni kan ta Rydbeck också, det går bra sådär. Så. Men en konstig grej var ju det här med han på något vis, han hamnade ofta i sådana här utvinningskoncessionsföretag alltså. Sådana som behövde narkotikapengar för att muta statstjänstemän i länder som skulle exploateras på sina naturresurser. Sådana bolag hamnade Rydbeck i av någon jävla anledning. Som till exempel... ett mineralinvest, där satt Rydbeck i styrelsen. Vad fan, hur fan hamnade han där liksom? Det var ju konstigt. Hur gick det där till? Va? Hur fan kom det så att underrättelsetjänsterna inte bara skrek rakt ut? Ja, för Rydbecks del kan man ju säga så, han var ju rätt så djupt insyltad med CIA alltså redan då. Det kan man nog lugnt säga. Mm. Minst sagt. Han satt väl och häckade på något jävla inlås på något jävla CIA-kontor en tid till och med i Singapore, om jag inte missminner mig helt. Mm. Han låste in sig själv alltså. Det var ju tjuven någon som var sur på honom, verkar det som. Ja. Nu är han såld i hädangången så nu gör det inte så mycket längre. Du, men han känner ju Carl Bildt förstås, ja. Ja, men det gör han. Ja, han var ju förresten i det här Makedonien också, ja. Ja, just det, det var han också, ja. Ja, just det, det där var ju konstigt. Det är ju konstigt, ja. Ja, det är mycket som är konstigt. Och det mest konstiga är kanske, så att säga, svenska grundlagen, alltså inte den amerikanska konstitutionen. Den är kanske konstig för en svensk möjligen så här, och naturligtvis kommer det sådana här, och då vet inte jag längre riktigt om man ska ta det här på allvar när man fortfarande inte har begripit och ändå ger sig in i en diskussion när man ser att det finns liksom en rätt så konsistent meningsriktning i det här alltså, och den tycks vara väldigt väl underbyggd, alltså det blir ett kompletterande av andra hela tiden i det här, och det blir liksom en enorm flodvåg av det där, kort sagt, och komma då liksom med lite grundlöst tyckande och sådär, ja, för att åstadkomma någon form av effekt, oklart vilken, och ska göra mig till tolk för andras känslor på det viset, men i alla fall man börjar få lite svårt att förhålla sig till det här då, och man kan ju säga så här, det finns en sån här politisk konstitution, eller folkets då, en rätt så lång och komplicerad artikel av en professor i juridik som har skrivit det, och det handlar just om den svenska konstitutionen. Man kan väl säga så här att om den här vederbörande professorn då var då medveten eller inte var medveten om den djupa staten som företeelse då, och i verkligheten, det spelar ju egentligen en mindre roll i det här eftersom den faktiskt finns alltså. Det är bara frågan om vilket sätt han ska vara korkad på då, givet då att han inte är ute och far med fel uppsåt då, givetvis. Ja, det är ju lite sådär på hela taget. Och Sverige skär ner klimatbiståndet till flyktingmottagande på grund av konflikten i Ukraina. Och man kan väl, ja, man flyttar pengar alltså från klimatbiståndet till flyktingmottagandet, okej. Okay. Ja, mm. Det innebär att Sverige just nu gör stora minskningar av klimatbiståndet, och Annika Strandhäll, dess klimatminister, försvarar beslutet om att kalla konflikten i Ukraina för ett exceptionellt läge. Ja, det kan man ju säga, och sett till, ja, vi har ju gett bort alla våra pansarskott dit för att säkerställa att ingen har dem här hemma, och sen har USA för säkerhets skull beställt en massa pansarskott och granatgevär då, för att se till att vi inte får några, för de i alla fall då så att säga sin order liggande före då. Och ja, vi måste ju prioritera de enskilda vinstmaximeringsintressena i den delen. I den mån nu folk fortfarande inte har fattat att det är ju helt hål i huvudet att ha enskilda intressen som styr försvarsindustrin.
med vinstmaximeringsmotiv alltså. Jag menar, har man inte fattat det än så, ja, men ja, det måste in i huvudet på folk i alla fall. Men och det måste göras tydligt, och det här är metodvalet alltså just nu. Vi befinner oss i det. Vi befinner oss alltså i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet av megaformat. Det är de tektoniska händelseförloppen nu som sker, alltså de tektoniska plattorna alltså som flyttar sig nu. Det här har aldrig hänt förut, någonsin alltså på den bredden och på det djupet. Inte någonsin under människans historia. Det här är en helt global företeelse. Och det är fantastiskt att få med. Fan, jag tycker det är riktigt roligt alltså. Det är skojigt. Jag blir skrattad liksom åt... Nej, jag blir så duktig liksom på allting. På så många saker, och det är det som avgör. Så att säga, hur vida perspektiv har ni egentligen över tid och rum? Det är ju det som är frågan. Och det här sprider sig ju. Fort som fan går det nu alltså. Och det gnisslas ju tänder. Och det är klart att, vad ska de göra nu? De kan ju inte värja sig liksom. Det är klart att de är tvungna att klippa in massa såna delar ur mys i de här filmerna de gör nu då. De har inget val. Det går ju inte. Jag menar, de flesta som ser det här, de kan ju rabbla det här utan till nu. Och de flesta kommer ju in i det för att de tar till sig någon del av, ja, de här huvudbenen som vi håller på med, alltså emotionell självförståelse då, eller det själsliga då, eller monetärmekaniken eller geopolitiken då i det här. Det blir alltid någon väg in i det här, och sen väl inne där så ser man ju kopplingarna, ja, över då de här parallella perspektiven och då sekvenserna, och så gör man de här korskopplingarna eller korsstabuleringarna, och så ser man ju liksom att jaha, och sen kan man extrapolera, om de menar de ju så här, då vill de ju ditåt. Har de bytt idé om det här plötsligt då, eller är det möjligen så att de menar samma sak men att vi då hamnar där borta, och det har de inte sagt något om? Nej, okej, det är liksom så, ja, fantastiskt skulle jag säga, rakt av. Och det är ju naturligtvis så att USA står inför allvarliga konsekvenser för att uppmuntra separatism i Taiwan då, säger Kinas utrikesministerium idag den 1 juni. Och det får man ju anse vara lite anmärkningsvärt i ljuset av att de skickar dit en massa flygplan helt enkelt. Mm. Ja, vad ska USA säga nej nu då? Nej, det gör vi inte alls. Nej. Ja, men vi uppfattar det som så. Nej, det gör ni inte. Jo, det gör vi. Det är ni som är dumma i huvudet som tror ni förstår vad vi tänker och känner och upplever. Ja. Tänk efter nu istället. Du kan inte ens hålla reda på vad du själv tänker och säger. Hur fan ska du kunna hålla reda på vad någon annan gör? Alltså, ja, hur ska man veta vad framtiden har sig sköt om man inte ens kan hålla reda på sitt eget då? För att vara lite vulgär, humoristisk då. Göteborgska alltså. Jaha, och därför fortsätter Nordea och övervikta aktier. Jag vet inte om bankfrågan är egentligen det här som man har någon stor lust att prata om, och det kanske, så att säga, klart att Nordea måste ju säga någonting, och enligt Nordea är pessimismen överdriven och det är för tidigt att positionera sig för en recession. Banken fortsätter att övervikta. Man kan väl säga så här att det vi skjuter in oss på är den överdrivna pessimismen och det väldigt negativa sentiment, oavsett om var du tittar och vem du frågar. Positioneringen är väldigt defensiv och privata investerare har inte varit så negativa sedan finanskrisen 9 då, säger chefstrategen Johan H. Larsson i en kommentar till Nordeas uppdaterade marknadssyn och som återges i privata affärer. Och ja, vad ska man säga? Det här marknaden bygger på förtroende och så vidare. Och det, systemet är skuldmättat rent faktiskt, och det sker på mekaniska grunder. Sen kan de hålla på och tycka vad de vill nu alltså. Och som sagt, det här med inflation är på väg upp nu. Folk börjar ana liksom att det är någonting helt konstigt med det där. Och då stämmer ju inte någonting. Och stämmer inte det, då stämmer ju inget annat heller, de har sagt. Eftersom det bygger på det föregående och det grundläggande. Det här är ju någonting som håller på att ske nu. Alltså bankprosan håller alltså på att tappa sin förtrollande verkan i det här. Och det är ju liksom det är ju ett gäng B-skådisar alltså. Det är ju fan patetiskt alltså. Och jag är faktiskt rätt säker på att om bara någon månad alltså, så kommer det alltså att räcka med att höja rösten lite med skärpa och liksom förklara att följande gäller liksom. Ja, och då kommer de inte, de har inte liksom ryggrad nog att stå upp för det där.
i den meningen när de märker att det här är ingen som köper det här alltså. Sen kan det naturligtvis vara de som inte fattar själva vad de håller på med. Det är så, det finns ju ett antal sådana också som lever i total självförnekelse, naturligtvis. Men de får vi nog se som en minskande skara helt enkelt. Ja, och ja, Sverige kan dra åt helvete alltså nu under hashtaggen Swedengate. Och du tronar på minnen från fornstora dagar. Ja, det är ju det. De här minnena har ju inte liksom någon stor bäring på verkligheten. Det är visserligen då världens första riksbank, låter ju tjusigt. Nu börjar jag förstå vad en bank är för någonting. Det låter ju mindre tjusigt där med. Varför sprack den för första gången då med en palmstruck där? Alltså det var det för han skaffade, gav ut fler kreditivsedlar än vad han hade metallförvaring, eller mer kreditivsedelvärde än vad han hade metallförvaring i valvet. Var det det? Alltså jaha. Ja, han blev dömd. Han skulle hängas upp i en dagknock, var det sagt. Ja, men det blev ju inte så. Vem var det som lånade ut pengarna till? Han den där krigarkungen där, inte Karl XII utan den andra, alltså, stormaktstidskungen. Gustav II Adolf där. Mm. Han hette också Palmstruch. Jaha. Sen den där banken då, Riksenständersbanken, den spred sig liksom över allt. Ja. Och han var ute och red på fyllan där, kungen också, så på hemvägen. Eller det var dimman i alla fall. Okej. Och så kliar sig med pistolen i nacken. Ja, sådär. Han nådde inte. Han var lite stel i axlarna. Ja. Och ja, som sagt, det här med den svenska självbilden, det är ju liksom lite speciellt alltså. Och diskussionen om svenskarnas snika snålhet och girighet har nu hamnat under lupp. Och för att ta och koppla lite på det här med Free People's Movement och klippen där och Sagan om ringen då framförallt. Och det här lilla giriga folket, det är ju inte särskilt många, det är ju ett litet folk då, så en befolkning. Det är det ju faktiskt, så girig det är, ja det tror jag de flesta kan skriva under lite grann på att de har sett företeelsen i alla fall. Och, ja, men det här med svenska avundsjuka och allt det här. Alltså, så. Ja, frimodighet är ju inte, men däremot lite inbundenhet alltså. Ja. Jag vill ju inte snacka skit, men nej. En annan vet ju sköta sig själv och skita i andra. Ja. Grejerna låter ju bra liksom. Är du säker på att det är en bra samhällsfundament verkligen? För mig känns det lite otrevligt nästan. Jaha, jag vet inte. Ja, det är lite speciellt alltså. Ett mindset som har suttit i en stund. Alltså de här minnena från fornstora dagar. Jag vet inte fan alltså. Nej, det vet jag inte. Det är ju lite sådär, det får man nog säga. Sverige är nu internationellt kända för sin girighet att finansiera terroristorganisationer, avlyssna hela världen, plundra Ryssland och judar under andra världskriget, med mera. Och det vill inte Turkiet släppa in i en väpnad allians alltså, på grund av vårt samröre med terrorister. Det blir ju bara bättre alltså. Eller hur? Det måste man nästan säga. Det ser ju riktigt bra ut här, faktiskt. Jaha, och vad ska man säga, ja, valet i USA och det här med poströsterna. Vi ska komma fram till det och reda lite grann i det där också. Här, vad är det man har gjort och varför i den delen? Och det är ju klart att det gäller att exponera rötan i rättssystemet i USA också. Det är ju klart att man har ju systematiserat det här. Och det hette ju inte den första delstaten New Sweden utan anledning. Och det var ju en bra stund efter Axel Oxenstierna egentligen då så att säga hade fått någon sån här statsförvaltningsmässig mening. Ja, nu var det ju rätt samtidigt i och för sig, men skitsamma då. Ja, det är ju någonstans det här, det luktar lite grann i det här och vi kommer tillbaka till det också här alldeles snart, så det är inte så. Ja, hur som helst så måste ju en domare förr eller senare kriva fram alltså, för annars kommer vi då hamnar i den här trista situationen då som man har spelat upp nu alltså. Det är ju liksom ja, de som ska försvara den amerikanska konstitutionen och befolkningen mot övergrepp då i det här.
Det alternativet är ju så att säga avklätt nu. I den meningen att det står i öppen dager. Nu kommer de människor i djupa staten och kommer att förstå att oj, oj. Och Donald Trump, han sa ju, jag tror han sa rätt så tydligt också dessutom, explicit, alltså så att han tänkte så införa den. Eller införa överraskningsmomentet i de militära doktrinerna. Han kan enat med det alltså. Och nu är det ju faktiskt så långt draget att varken demokrater eller republikaner skulle kunna klaga egentligen, någon egentlig mening, på en militär intervention. Nu har ju opinionsbildningen gått så långt i det här. Nu går den mycket längre, så kommer det nästan bli ett krav från befolkningen att ta tag i det här. Ställ saker till rätta. Kan man inte räkna med en objektiv militär, då vet du fan alltså. Ska det vara en politiserad militär, då sitter man ju lite dåligt till. Då är ju risken att det blir lite korrumperat. De demokrater som finns i USA som faktiskt tycker att det borde kunna gå att göra bättre än vad vi har gjort det här. Alltså. De kommer ju tycka att det här är ju fan alltså. De kommer ju aldrig att köpa att Hillary Clinton har FBI-kontor på advokatbyrån som hon använder. Det är ju inte seriöst alltså. Det är fruktansvärt oseriöst. De kommer aldrig, de skruvar på sig nu. De tycker det här är obehagligt helt enkelt. Det här är ingenting de vill vara med om. Ja, det är ju lite sådär. Och US Supreme Court är korrumperad. Det vet vi också, precis som den här domstolen i Washington, och det är inget nytt, och det går ut på att exponera det också. Och Texas hade stiftat en lag då gällande då media eller techjättarna då, och för de ska hindra dem från, ja, så att säga, banna och ja, så att säga, på grund av politiska åsikter, och det tar då, det borde ju inte vara så att man kan göra det naturligtvis. Det blir som inget, det fria tyckandet, eller vad man säger. Yttrandefriheten blir ju värt ingenting i det ljuset av det. Och det tvärnitar alltså högsta domstolen. Det är inte jättesvårt att se. Alltså, det där är inte helt lyckat opinionsbildningsmässigt. Nej. Och samtidigt som de gör en sån jävla burpa. Opinionsbildningsmässig vurp alltså. Riktig jävla dikeskörning alltså. Så händer det här med Sassman. Som alltså dessutom inte ens är meningen att fälla Sassman. I någon egentlig mening här. Nej. Utan det är mer ett prov för att visa att ja, så här är det här också. Ja. Det tror fan att de vill ha egen delstat där. Fantastiskt. Skulle vara jättebra liksom. Ja, det är lite som den här myndigheten i Norrköping ovanpå alla andra myndigheter. Det är också sån där lite fantastisk grej. Durham alltså fick en dom med underliggande delar som ska användas i kommande processer, sammanfattade jag det där som då. Och det kan man väl tycka kanske är ja, märkligt. Men ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju inte så mycket att diskutera i den meningen. Det är så det är faktiskt bara. Och man får nog ge sig lite till tåls då. Och även om man då har den här gnagande otåligheten i det här sammanhanget. Och, som sagt, det är vad det är. Och vi får väl hoppas då att människor faktiskt börjar resonera lite kring det här i lite djupare akt och mening då, eller i mening i alla fall. Och Durham tar alltså upp farten, det är vad han gör alltså, i och med den här rättegången. Och ja, nu växlar han målbild då, när rättegången var klar var det här klart liksom, oavsett vilket domslut som blir alltså. Och nu växlar han alltså målbild från i princip helt meningslösa bönder då, det vill säga Sassman, till marionetter högre upp i näringskedjan och inom djupa staten och underrättelsetjänstkollektivet i den här. Och
Ja, som jag sagt, det handlar ju inte om Sassman, det handlar om Sassman-fönstret alltså. Fönstret själva, det är ju som fönstret som är frågan alltså. Och det är ju där genom det leder saker alltså. Sassman är bara en anledning, kan vara ju dum som helst alltså. Men nu har ju advokaterna snackat bort sig, och nu har Perkins Coie ju helt plötsligt då, dagen efter den här domen då. Då känner de helt plötsligt att de var tvungna att erkänna att de har haft FBI på, i sina lokaler i 10 år. Sådär. Okej. Okay. Och ansvarig de sista 4 åren var Sassman just också. För säkerhets skull. Men var inte det här lite oskickligt gjort nästan? Det var lite smådumt skulle man kunna säga. Och att han valde den här så uppenbart korrumperade domstolen i District of Columbia, alltså DC. Så det säger väl rätt så obestridligt att han gjorde strategiskt val i den meningen. För ja, det var ju uppenbart korrumperad i och med sin sammansättning redan där alltså. Och då kan man ju se vilka som jobbar var åt vem och varför. Och så förstår man att det är så bara. Så här. Ja, och Clintons advokat vittnade under E då om att man försåg medierna med information om Trump-Russia-bluffen alltså. Ja, det var ren teater. Och det var ju inte uppe i ljuset av verkligheten på det sättet. Och nu går det inte att bestrida heller. För det bestred man inte då från något försvarshåll. Märkligt nog va? Ja. Som sagt, Hillary är nu dokumenterad inför nästa fas som nu kommer och som sannolikt inte kommer att vara så farlig för Hillary ens faktiskt. Och om du inte anser att det här, man anser att det här är ett högmålsbrott som man har gett sig på ämbetet, presidentämbetet då. I annat fall kommer siktet att sättas mot ännu högre mål i den djupa statens närhet. Och det ska man väl inte utesluta att Hillary får gå på den delen lite grann. Du kan till och med bli friad och reta upp folk. För det finns mer saker på henne från hennes tid som utrikesminister i det här. Med till exempel då servrarna och Benghazi-gate och det är ju högmålsbrott så det jävlar räcker och blir över där. Det behöver man inte ens, det finns ingenting att diskutera om helt enkelt. What difference does it make, sa hon ju en gång. Så där, och det kan man ju konstatera nu vilken skillnad det kommer göra. Det kanske hon också skulle ha tänkt på. Jag vet inte. Ja, ja. Det är ju lite udda kan man tycka faktiskt. Jaha. Och ja, vad ska vi säga om det här nu då? Jag vet inte faktiskt. Det är lite svårt och i det här. Och ja, man säger, det är ju samma ändå. Och även om det kanske låter lite annorlunda. Så ja, Västernorrlands Kuriren tycker till exempel att Umeå bor bland de första i världen behandlas med gensaxen, kan bromsa Skellefteåsjukan. Ja, gensaxen ja, Umeå, WHO, FOI, Knut Alice Wallenbergs stiftelse, ja, Nobelpriset, vaccin, läkemedelsindustrin, biokem, labb, biovapen. Ja, vi kommer dit vi kommer, hur vi än gör. Och det kan man ju numera tycka är lite fantastiskt eller inte, men det är ju så det är bara. Och ja, nu har man kommit på den briljanta idén då, det här med illegala varor då, ska man då förhindra genom att hålla på att ändra tystnadsplikten då vid postförsändelser då, man ska få snoka i posten helt enkelt. Mm. Det verkar ju jävligt bra alltså. Man får väl hoppas att inte någon stoppar ner saker i posten då bara. Och sen tipsar snuten. Ja, det verkar milt uttryckligt, ja, inte helt rättssäkert i vart fall. Den här typen av vidlyft, vad håller man på med det för? Vad är det man vill åstadkomma från opinionsbildningsmässiga effekter? Vill man att människor ska tänka efter? Vill man att de ska liksom, men det där verkar väl, paus liksom. Ja, jag vet inte, konstigt kan man ju tycka. Ja, och röntgen och hundar, det fungerar inte alls längre tydligen då. Jag vet inte faktiskt.
Och vi har alltså en i Aftonbladet då idag, en expert då värre än de här historiska experterna då, som tolkar rökstenar och sådär, som drar upp sådana här ja, kaniner då ur sina doktorshattar. Och så det här är vi en riktig expert. Ja, oh, han tror det handlar om integritet. Och nej, det tror han inte alls. Och ja, man kan säga så här att varför blir det så här egentligen då? Det handlar ju sannolikt inte om det själva, så att säga, födan och ersättningsdelen i den. Det är någon form av social pryl det där, eftersom nästan alla, eller väldigt, väldigt många med svenskar upplevde. Det var ju ingenting man sa liksom. Var man kvar när de skulle äta, då satt man ju kvar på, om man inte var tillfrågad om man liksom, det var ju bara så liksom. Och för övrigt hade man ju nästan alltid samma tid man åt middag på allihopa, så det var ju inte jättestor skillnad då. Så här, då var det uppbrott liksom. Och ja, det kan ju vara det här med integriteten och så att säga, man sätter faktiskt lite ja, effort in eller insats i det här med att utbilda barnen till att så att säga bli lite mer självständiga, bli lite mer fritt tänkande, ge dem lite grunder till varför olika saker är som de är i det här. Och det här är ju en process, det här är inte gjort på 5 minuter. Jag menar, säga översätt i antal, alltså så här, jämför antalet måltidstimmar med antalet skoltimmar. Och var lejonparten av utbildningen ligger, eller bildningen ligger någonstans. Ja. Det är ju så att man kanske inte vill då börja om med allting. Det är som lite grann så där man har, ungefär som det här folkbildningsprojektet då. Man har ju drivit det som det har drivits nu i det här landet. Och då kanske inte är så där jätteskojigt då liksom att ställa sig i en, även om för all del det går ju, det är roligt nu då eftersom klimatet är så förändrat, men så att säga, så krypa tillbaka till så att säga, för ett decennium sen och ställa sin tunnelbaneuppgång där då och mässa monetärmekanik till rådande förutsättningar då. Tveksamt alltså. Så tack och lov så har tiden gått och resultatet har blivit det har blivit. Och det ska ni ha det allra största tacket för. Det ska vi också inte sticka under stol med. Faktiskt, inte alls. Så, jaha. Och ja, Ukraina sparkar då sin ja, human rights chief då, eller mänskliga, chef för mänskliga rättigheter då, för att ha systematiskt hävdat då att ja, ryssarna våldtar allt vad de ser överallt och verkar som man har överskattat eller övertolkat så jag säger, någon form av signal där då, eftersom hon inte får vara kvar. Och det i sin tur är ju liksom att hon ännu inte har också fått sparken på en gång alltså. Jaha. Ja. Ja. Ursäkta. Det är som det är med den saken alltså. Och ja, det är ja, Allan Persson tycker så här: lögnen är den djupa statens i särklans bästa gren. Hela deras jävla system är lögn. Ja, vad fan ska vi säga? Det är ju bra så där. Och Reine tycker till, han tycker att om känslor får tillåtas leda, flytta snart förnuftet ut. Alltså, skulle det kunna tänkas utnyttjas av någon ondsint jävel? Alltså, är det någon som har tänkt på det kanske? Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Jaha, och svenska står inför en balansövning av rang. Alltså, vad är NATO egentligen ens? Vad är tvångsförvaltning ens? Verkar mycket amerikansk trupp för all del, lite engelsk också, konstigt. Vilket ben kommer du att stå på i det här egentligen? Jag vet inte. Ja, man har ju flaggat bort eller flaggat upp för hela spektrat nu alltså. Ett svenskt smörgåsbord av olika varianter finns nu alltså. Och som jag antydde förra gången, eller gången innan det också, där vi har att välja själva. Är vi tillräckligt dumma i huvudet?
då kan vi vara helt säkra på att vi får se vildrängalternativet över Ålands hav eller kanske längre, lite längre norrut då. Det är nog så. Det är därför de börjar slaska upp när ja, man preppar lite helt enkelt då opinionsbildningsmässigt för det här atomvapenalternativet då. Primade lite helt enkelt. Priming heter det då. Ja, jag vet inte vilket det blir. Vilket det blir. Men Hasse Dahlgren tycks ha en idé om att han ska nog lora här i hamn i alla fall. Ja. Och det får man väl säga att han är en av de tyngre figurerna i de här delarna. Tänk på hur länge han har överlevt i den där jävla miljön alltså. Det har inte gått att pressa sönder honom. Han var nära. Det var halvsekt där i tsunamitider. Var det va? Det var en massa jävla band som försvann och sådana här program. Gick väl lite halv. Den där lilla också där med glasögonen. Han var också inblandad i den här Göran Perssons lilla omgivning. Ja. Det är fantastiskt alltså. Ja. Vad ska vi säga? Geopolitiska spelvändningar kan vi säga ett par ord om också. Vad säger det här egentligen då? Att Biden vill inte liksom satsa mer på den här förlorande hästen Zelensky verkar det som. Fast han skickar ju de här, men det där var ju som sagt, man får nog titta lite på vad det är och se om det låter nog kanske lite mer än vad det kanske är. Och dessutom så kan man ju säga att hastigheten på artilleribekämpningsenheterna i det här gör ju att de hinner knappt. Ja, det verkar konstigt alltså. Det verkar vara den här provokationen Biden har skickat alltså. Ja, men, möjligen så är det väl någon som talar om det för ukrainarna. Det där kanske ni ska ge fan i att använda. För det drar bara tok på er. Alltså, det är helt säkert. Det där kommer inte gå så bra. Det är bombis. Ja, och när de börjar snacka om att de både 500 och 550 system och såna här grejer. Utöver 400 uppgraderar 300. Och jag ska ta det först också som sist. Att jag har alltid då, eller i alla fall sedan 2010, har jag då anfört med viss emfas då att de här jävla Arctic Sea-delarna, alltså hur mycket det nu är, hur stora delar, men alltså om det är spetsar eller bärare eller vilket det är, alltså, som togs på det här Arctic Sea-fartyget där. De måste dyka upp någonstans förr eller senare. Mycket irriterande. Och de har ju alltså en sån signatur. De har sovjetsignatur om det där alltså. Ja, men det skulle ju kunna vara en riktigt... Och då kan man ju alltid skylla på den djupa staten om man drar en sån alltså. Ingen skulle vara så jävla dum nämligen. Nej. Så. Och då har man ju naturligtvis dokumentation på vad man har hämtat dem. Så är det också. Allting är ju som sagt inspelat och dokumenterat. Så är det ju. Det är ju fantastiskt. Och Biden vägrar att leverera det här systemet till Ukraina, står det här då. Och ja, man kommer inte skicka några raketsystem påstås det här då. Och som kan träffa Ryssland, alltså bara de här korta då. Och det här kommer vid en tidpunkt då Zelensky står inför upprepade motgångar och bett allierade leverera system med längre räckvidd, inklusive då multipla kastare, alltså Stalin, motsvarande Stalin har det, MLRS då, som kan avfyra en störtflod av raketer mot mål som ligger flera hundra mil borta. Och ja, som sagt, det är ju ett varmt lycka till det här egentligen bara. Och om ett vapensystem i lång räckvidd träffar ryskt territorium, inklusive stora ryska städer, kan Putin uppfatta det som en krigshandling. Och om det vapensystemet visar sig vara amerikanskt, så kan Putin lika gärna bestämma sig för att svara i natura alltså. Och ja, Ryssland har själv ensamt alltså förmåga att penetrera USAs försvar och använda sitt extraordinära hypersoniska missilprogram för att rikta in sig på USAs territorium. Det är klokt från Bidens sida att inte hålla på och tracka för mycket i det här. Han visar återhållsamhet, det är bra så där. Och det är klokt att berätta det för den ukrainske presidenten då, helt enkelt. Och jag vet inte om
vad vi ska säga. Biden vill inte ta några stora risker här och det kanske är lika bra det. Och att vi håller det här på den här utvecklingsnivån. Vi låter folkbildningen ha sin gång. Vi hoppas att det kliver fram domare i takt med att nya rättegångar i det här kommer då. Mm. Och är det så att alla domare i hela USA är genomkorrumperade sådär alltså. Ja, då är det ju så. Mm. Men det spelar ingen roll. Det spelar ingen som helst roll. Nej. För det står fortfarande någon som garant för den här verksamheten. Och den här verksamheten som pågår, det här folkbildningsprojektet som baseras på stingoperation, det styrs inte av Joe Biden. Punkt slut. Underlivsporslinet är resident i den meningen. Så är det. Mm. Och man kan väl säga att underrättelsetjänstkollektivet och Pentagon behöver en duktig sanering i den meningen faktiskt. Jaha, inflation rent förenklat skulle väl kunna vara det som beskriver ökningen av de ackumulerade räntekostnaderna. Där kan man ju leka med orden igen då det handlar om bankprov, så jag tänker inte förklara. Det här ska ni tänka på nu, det här med inflöden och vad beror det på? Varför måste det vara tillväxt? Varför måste skulderna växa för det här med den utanpåliggande räntekostnaden som inte är skapad i det nominella skuldbeloppet eller genom det nominella skuldbeloppet? Det skapar ju tillväxtkravet i det här. Och hur förhåller det här till varandra? Och är det så att när det här drivs på det sättet att bankerna inte tjänar så mycket de kan, det vill säga de är tvungna att sänka räntan, de måste förlänga kredittiderna och de måste sänka kraven på kreditvärdigheten, då kan man vara rätt så förvissad om att de antingen har de blivit sadomasochistiska, alltså blivit självskadebenägna, självplågare. Eller också är det något annat. Är det något annat eller andra då? Vad är det för någonting då? Det är några yttre betingade grejer alltså. Och det kan ha med det där jävla räntekostnadsgrejsimojset att göra liksom. Mm. Ja. Mm. Det är bra att använda liksom sådana ord, grejsimojs. Det ser jag inte Åsa-Nisse på Brunkebergsåsen. Men ser inte honom säga grejsimojs så många gånger. Men det är ju faktiskt det på den nivån. Det är jävla dagisnivå på språkbehandlingen här alltså. Det är ju liksom, ja vad ska man säga, det är mentala otidigheter som de sitter och vältrar sig i alltså. Sin egen emotionella gyttja är det mest en spegling av faktiskt. Moralhaveristen, rakt av alltså. Man behöver nästan bara se Annika Winst för det måste jag säga. Alltså, mycket tragisk människa i mina ögon sett. Jaha, och nu kommer brittiska stridsfartyg till Stockholm och samtidigt som Hunter Bidens beroende av porrfilmer exponeras. Och det hade kanske inte skitmycket med varandra kan man tycka, men ja. Och det var mer en bäring på det här att man ska skjuta salut, alltså dubbel salut har man i rubriksättningen på SVT. Ja. Det kan man ju tycka är lite... Ja, det kanske man inte kan tycka. Men man kan tycka det också. Därför om man känner till det här med dubbellösen till exempel. Som en identifikationspryl då. I maritima sammanhang. Mm. Så man skulle nästan... Man håller på med sånt där. Då får man nästan intrycket av att man vill klara ut någonting. Återigen, alltså förra gången... På Facebook gick det ju lite trögt, det ska jag ju erkänna. Det gick lite småsekt att få upp det där. Och jag la upp det 3 gånger. Och varje uppläggning tog 10 timmar i granskning. Det var ju ganska rejält ändå får man ju säga. Ja. Det kan ha varit det här med den amerikanska generalen alltså. Och flaggan på kastellet. Vi har ju tjatat om den här flaggjäveln alltså i... Jag vet inte hur många föreläsningar. Det är flera föreläsningsserier dessutom. Och det var ju den här generalen som var här och sålde Patriot-systemet. Mm. Och alla står när han är och går inte dörren och får upp grinden. Och signalen för det är att
landet under belägring. Sen tillsätts en interimsregering också i samband med det här. I anslutning till. Jaha. Ja. Så har man sett, ja. Har man sett. Det verkar som någon är noga med formalia. Även ur svenska rättsliga perspektivet. Mm. Det är många advokater som är skitnödiga nu. Kan jag meddela. Och det är de med rätta. Oj. Ja, de anar inte vilka typer som letar efter dem helt enkelt. Det gör de inte. Det är alldeles säkert. Det där kan inte vara så jävla roligt att befinna sig i. Det kan jag inte tycka. Alltså. Fri till, ja, slut kanske. Ja. Hon ska skjuta salut till drottningen. Hon är krasslig nu, tanten. Ja. Blir det inga fler members of the British Empire kanske? Nej, verkar inte så. Det har ju gått lite sådär med Coburg Gotha som representant för imperiet får man väl ändå säga. Windsor var aldrig riktigt lyckat där. Det var ju inte det. Nej, och svenska kopplingarna till Coburg Gotha, jag vet inte. Jag har ju läst det för någon månad sedan eller ett par. Om det här bröllopet. Mm. Också Coburg Gotha. Ja, vad sa Carl Järna? Så har vi har en katt ibland här med linerna tror jag ni måste titta på. Lite, lyssna lite på också. Ta och titta lite på texten där. Alltså. Någonting med filial till Coburg Gotha. Jag vet inte fan när konstigt det här. Alltså. Jag vet inte det sibyllan. Alltså. Ja. Han dog förresten, han kungapappan. Ja, som sagt. Det där är värt att sätta sig in i lite grann faktiskt. Jaha, och dagens rapport från SAS saknar motstycke, anser SVTs ekonomikommentator Kristina Lagerström. Flygjätten behöver totalt 30 miljarder för att leva vidare. Det är oklart vad bolaget ska kunna ragga det här kapitalet ifrån. Den centrala frågan är nu är mer än någonsin tidigare, inte bara för skattebetalare utan även för övriga aktieägare. Vad fan får vi för pengarna, skriver hon i en analys här. Och ja, återhämtning pågår i branschen, men jämför vi med före pandemin så saknas en tredjedel av passagerarna och det påverkar ju såklart både intäkter och förlusten, säger Ekots ekonomikommentator Christian Åström. En potentiellt försvårande omständighet är att EU kan förbjuda huvudägarna danska och svenska staten från att fullt ut stötta SAS alltså. Jaha, påpekar Ulf Pettersson i en D-analys. Ja, det verkar som det skulle kunna uppstå en liten schism då mellan, man skulle ju kunna säga så här också. Och om den svenska och danska staten drev det här flygbolaget i akt och mening att göra resandet så enkelt och smidigt och billigt för medborgarna. Så jag är övertygad om att om medborgarna skulle få välja mellan det alternativet å ena sidan och alternativet att vi ännu mer under EU får bestämma ännu mindre själva helt enkelt. Jag vet inte exakt vilken vågskål av de här som liksom bäst beskriver den skandinaviska medborgarens preferenskarta. Och Gud vet alltså, bara Gud, ingen annan. Kanske jag då, men inte någon annan. Och om vi skulle blanda in finare normer i saken också. Om vi kanske skulle ha ett skandinaviskt flygbolag som främst var ägnat åt att transportera eller tillgodose det skandinaviska resebehovet. Ja, jag vet inte. Kanske. Det är ju trots allt inte för vem som helst att starta bolag och hålla på och gräsa. Så man kan säga att man sitter ju lite starkare än vad om man lyckas komma i den situationen så kan man säga. Verkligen att de har kommit dit Wallenberg så. Ja. Vad fan får vi för pengarna som Leif Östling sa som är och snokar på min sida till och från. Jaha, jag vet inte. Det är ju lite speciellt och
som sagt, det här med Keynes ekvationer och så vidare, aggregerade efterfrågan och såna grejer, jag känner att jag är i någon mening intellektuellt klar med den delen rent pedagogiskt, och jag överlåter den med varm hand till härskapet att så att säga vidareutveckla de grejerna i så stora tuggor och delar av elefanten så att det blir smältbart för de som ännu inte riktigt förstår det där. Det är den rollen alltså. Jaha, och det här med Sverige och lagarna, det är ju som sagt någonting som vi kommer att komma tillbaka till alldeles säkert. Ja, det är ju lite sådär. Någonting är i vardande alltså, som ska döljas genom medial fokusförskjutning. Och det skulle inte fungera i Sverige med skolskjutning. Alltså det skulle ju folk, men vad fan är detta för något jävla konstigt skit alltså. Vem som helst fattar ju liksom att det är fråga om illegala vapen. Så det skulle ju inte, ja, det går inte att ta sikte på liksom vapenlagstiftningen i den meningen. Du bara tittar hur många brott överhuvudtaget som begås med de lagliga vapen som finns. Alltså det, nej, så det där kommer inte fungera. Ja, och som sagt, Morgan, han ställs till svars för de här Säpo-kontrollerna då här. Och det är mycket som verkar liksom konstigt nu alltså. Och Morgan, han har ju faktiskt gjort en del grejer som han inte rimligtvis skulle kunna tänkas göra om man inte hade någon som hejar på honom lite helt enkelt och gav honom lite vägledning angående riktningen han ska röra sig i. Sådär. Jaha, och vad kan då möjligen gå fel då när Carl Bildt twittrar, och vad sägs om ganska mycket kan vi väl lägga till alltså. Och ja, man kan säga vi kanske har ett problem med Turkiet, säger Carl Bildt och på ett smart sätt, men vi är ganska säkert, eller vi är alldeles säkert tacksamma för det här solida stödet från Minnesota. Det här är ju lite svenskbygder igen då alltså. Och ja, det här med Amy Klobuchar, senatorn där alltså, det ja, och han förväntas egentligen inte mycket mindre heller alltså. Och det är väl någonstans att säga att Amy, hon vet var Arsenalsgatan åt att se ligger någonstans helt enkelt. Mm. Och att gå med i NATO kommer inte bara stärka Sverige och Finlands säkerhet. Det kommer också att kampen för demokrati i ljuset av Vladimir Putins ondska kommer att stärkas alltså. Och jag var stolt över att vara då inblandad i såna här djupa staten-händelser mer eller mindre kan man säga. Och ja, jag vet inte, Amy Klobuchar har väl kanske så att säga, hon kanske har gjort något dumt helt enkelt. Jag vet inte riktigt hur det där kan komma sig, men nej, det är klart jag vet, men ändå alltså. Ja, och vi har väl rätt många så att säga vinklar på den här delen också så där. Och ja, vad ska man, det här är ju någonstans då att nu är det ju i vägs ände då så att säga. När händer det här då liksom? Vad sa Mike Pompeo häromdagen till exempel? Han sa att det här med överraskning som inte har gått förlorat, vi tog upp förra myset där, och det är ju värdelöst alltså. Och ingen tror längre på vad amerikanska statsförvaltningen säger i förhållande till vad de sen gör. De vet att det där är bara kalanka. Och Donald Trump, han sa ju explicit det här som jag sagt då, alltså att återinförandet av överraskningsmoment i militära doktriner. Ja, precis alltså. Mm. Konstigt alltså. Mm. Mike Pompeo och Amy Klobuchar. Och så säger Carl Bildt så här då. Ja. Och vad sa Donald Trump igår? Nej, med den här domen. Det var ju bara skit alltså med allting det här alltså. Ja, ja. Man antyder liksom att ja, vi närmar oss helt enkelt där. Nu är det till att de här rättsliga instanserna tar sitt ansvar inom maktdelningsprincipen alltså.
den dömande, verkställande och lagstiftande delen. Det är ju tre delar som ska hålla koll på varandra. Men den dömande delen tycks ha tappat manuset helt. Ja. Och egentligen är det ju så illa. Därför att det är ju inte den första instansen som faller. Det är det ju inte. Det finns inte en pistol som har dödat någon. Det är en människa som håller en pistol som har dödat någon. Så. Alltså. Mm. Ja. Konstigt. Det är åklageriet som är problemet. I grund och botten. Det är åklageriet alltså. Märker åklageriet att det finns korruption i domstolarna. Alltså. Då. Men har man inte kontroll på åklageriet, då är det ju som det är alltså. Det är därför man inte hör så mycket om dörren. Det måste vara så. Man kan säga att svensk åklageri, de behöver lite ledarskapsutbildning. Eller ledarskapsutveckling ska man säga. Men som tur är så får de faktiskt det också. Det är ju tur. Bra helt enkelt. Så där. Och ja, det är ju naturligtvis nödvändigt och så måste det ju vara. Och vad den här Recep Tayyip Erdogan i de sammanhangen alltså. Ja. NATO. Vad säger han för någonting? Man måste säga och ja. Som sagt, det är ingen som kan klaga på en intern militär intervention i USA just nu. Det är liksom draget dit hän. Det kan väl bullras lite till kanske och visa ännu mer tydligt vad som kommer här nästa om ni inte tar ert ansvar som deltagare i en av, eller den dömande grenen av maktdelningsprincipen alltså. Mm. Mm. Ja. Men som sagt, det är ju spännande. Men vi får väl hoppas att människor tar sitt förnuft till fånga i en större utsträckning än hittills i alla fall. Och det kommer de naturligtvis att göra. Och ja, det återstår att se alltså exakt vilken väg det här tar alltså. Och ja. Och amerikanska liberala medier som CNN och Washington Post och New York Times överger nu Zelensky. Och det här blir naturligtvis jättepinsamt och det här kommer bli lite blågult helt enkelt. Och det kommer ju rinna in som vi har sagt i Sverige. Men själva kraften kommer ju komma för västvärldens vidkommande närmare så att säga. Ja, ett av flyktingvågornas syften blir klar alltså när det handlar om röstlängderna helt enkelt. Och det handlar om valfusk. Det har alltså tydligen gjort. Ja, så länge någon kan minnas. Vi vet ju inte så. De kommer ju inte på det en dag bara sådär. Så är det nog inte, nej. Det tror jag inte. Och ja, varför går då USA under? Och man kan väl säga så här att ja, ett samhälle kan bara utvecklas genom en upplyst och medveten befolkning tror jag har sagt några gånger så här dags i livet. Men ja, endast om samhällen som fortfarande har ett fungerande allmänintresse, allmännas bästa kommer att överleva. Det som styrs av egenintressets tyranni kommer att falla. Och det är när Charles Hugh Smith och Thomas blogg. Och det kan man väl säga så här, han har ju gått en rätt lång väg så där sedan. Ja, om vi ska säga så här, i början på 2000-talet, då var det rätt så yvigt alltså. Han har faktiskt rört sig lite grann, men som sagt, det är lite ömsom vin, ömsom vatten när det gäller publikationerna på Zero Hedge. Så det kan ju vara vackert så kan man ju faktiskt tvingas att reflektera lite grann. Men någon sån här som Brandon Smith till exempel, det är liksom ingen idé, det har inte varit idé på, ja. Ja, jag vet inte om det har varit idé att göra någonting någon gång och läsa det där. Jag vet inte vad det är för fel på karen alltså. Sådär. Och, men som sagt, det kan ju hjälpa någon, och det här tycker Ulrika då att det var verkligen en tankeväckande artikel. Och det är ju som sagt, man vaknar lite på olika sätt och man vaknar på lite olika nivåer i det här. Så det, man får ju helt enkelt situationsanpassa ledarskapet i den meningen. Eller sådär. Ja, upplysning, informationsinnehållet alltså i upplysningen, så kan man säga. Som sagt, och ja, Sassman var inte skyldig, och som sagt, det visar bara hur djävulska de är. Det kommer mera,
visar just inte hur jävliga de är. De visar hur tröga huvud de är, att de inte... Och då jublar de, och som sagt, jag får till och med mejl om det där. Alltså de här... Vad idiot. Ja. Det är så alltså. Jaha. Och oljeembargot är inte spiken i Putins kista, häpnadsväckande nog. Jag vet inte om det är egentligen så mycket ord om. Men Donald Trump, han säger då i alla fall, som han säger igår, jag ska läsa upp det också. Jag förr eller senare säger jag då tyvärr, när inget annat återstår då. Alltså, det är lite sådär. Och han drar ju det. Första svängen drar han ju lite. Och det är ju så att det tänkte jag också. Sådär. Ja, och så tänkte jag att det här myset ska inte behöva granskas i 10 timmar innan det kommer upp då. Så därför, ja, som sagt. Men visst. Ja, men det är förstås, nu har jag tjatat om det här med vad som egentligen står på här. Så då kanske det blir tjurigt igen då förstås. Jaha, och vårt rättssystem är korrumperat, säger Donald Trump. Det skulle jag aldrig säga att svenska var. Okej, jag säger att det handlar om det svenska rättssystemet och det är helt värdelöst. Det är inte ens korrumperat, det är bara värdelöst, helt enkelt. Och våra domare och domarinnor då, och ja, i högsta domstolen, så okej då. Ja, ja, justitieråden alltså. Och ja, med högst då... partisana, alltså det partiska. Ja, och de är korrumperade, och eller också är de bara rädda, helt enkelt. Och våra gränser är öppna, och ja, lite grann så kan ni ju känna igen det här. Det säger liksom samma sak som gäller i Sverige det här. Och våra val är riggade, och våran inflation är ja, uppenbar alltså. Och det kan man väl säga så där. Det kan man ju uppleva att den är, fast det är prishöjningar och det är inte en jävla valutaenhet mer i cirkulation i realekonomin som skulle vara det som skapar den här inflationen då, eftersom det är ännu fler pengar som trängs om en oförändrad mängd varor. Men det, ja, sådär, som ni får tänka till på det där själv alltså. Det, ja, tänk noga nu här, så får ni ihop det här, och så kommer vi förklara lite löst pö om pö sådär. Ja, och är det så, så annars kan ni titta då på gamla klipp där förklarar de här grejerna, och sen så kommer det då dessutom en, den är i vardande som så vackert säger, den håller på och ligger i sin inkubator just nu och myser till sig då med de här fina illustrationer och såna här grejer som vi har, och den kommer hamna då på Free People's Movement och kommer vara på engelska, och då kan ni vidga era vyer genom att kunna den anglosaxiska terminologin i sammanhanget också. Ja, ja. Det här med oljepriset, ja, det, eller bensinpriset och så drivmedelspriserna, det går ju, ja, genom taket helt enkelt, och det militära ledarskapet är ju vad den är. De har ingen Pride-festival att stoltsera med, men det har ju vi då, och ja, det här går ju så där helt enkelt. Och i Donald Trumps fall så är Michael Sussman inte skyldig då, och hur är det med allt annat? Har ni en trevlig dag? Ja, vi kan ju inte så att säga yttra oss om det här med Michael Sussman i det här fallet naturligtvis, kan vi inte göra, men ja. Men det ska ju bli spännande att se hur det här liksom från så att säga, ja, de rättslärda sida ska hanteras, och hur det kommer sig att man inte har adresserat det här med förekomsten av den djupa staten, att rättssystemet i sin helhet och fundamentala funktioner och grunder inte har adresserat några problem i de här sammanhangen. Det är ju otroligt märkligt att man har då, inte vet jag, men det finns säkert någon, ja, det finns väl en armébrigad med, eller motsvarande då, med kreditjurister som har missat det här med skuldmättnad och de här grejerna. Det är ju helt otroligt. Är det världshistoriens mest imbecilla människor? Är det de som får professorerna i planekonomi att framstå som intellektuellt spänstiga och fyllda av fantasi? Jag vet inte hur ska man komma ur det. Jag har inte riktigt klart för mig hur det ser ut alltså. Och vi har ju sagt den här tågordningen alltså, det är ju bankirer fyllda av, ja, jurister då, som är juridiska system som har hållit upp det här då, och ja, så är politiker, och sen är det mediafolk och så.
Men sen har det drog någonting med pandemin, så det kommer doktorerna springande där också som har lånat sig till det här. Det blev inte heller så där helt lyckat. En och annan sjuksyra lär få löpa med där också för sällskapets skull, om inte annat. Det är ju helt otroligt alltså. Fantastiskt. Och så kan ju då underlivsporslinet med Y-fronten där, alltså Byden, han får väl ta med sig en skock också. Jag tror militärledningen ligger lite löst till där alltså. Det är väl i stort sett bara de människorna som har någon form av personalrelation på trupp. Alltså, så det är ju inte så många det rör sig om, kan man säga. Det finns ju inte så mycket trupp. Nej, men det är en ganska stor, så att säga, hatt eller överbyggnad på militären. Det har vi ju sådär mycket skrivbordskrigare. Ja. Eller som någon sa någon gång. Jag gick väl för helvete inte in i flottan för att köra skrivbord. Ja, nej, det kan man ju tycka. Kanske. Men en del kanske gjorde det. Jag vet inte. Ja. Ja, som sagt. Ja. Det är bara på ett sätt det här kommer att lösas. Reine satt och var moloken för 17 timmar sedan uppenbarligen, och det är svensken som snosar bäst fan han vill, och det kommer ett godståg och sängen står på spåret. Intervention alltså. Ja. Stefan Åsberg, SVT den 30/5, sa så här: ni kan tänka er vad som sker med en liten barnkropp när kulorna tränger in. Jag vet inte om han är i Kapten Klänning-sammanhang den där, eller vad, ja, eller är det bara ett uttryck för hans moraliska bildning det här kanske, jag vet inte. Jaha, och så att man är som sagt inte skyldigt, jag har ljugit för FBI, fast det liksom är helt uppenbart att han är skyldig sådär. Men skitsamma, det är inte det här går ut på. Det här handlar om folkbildning. Det här handlar om att människor ska få en optik framför sig så de kan relatera sig själva och sina känslogrundande värderingar till i det här. Vad är det som är rimligt? Varför ser det ut så här? Varför gjorde de inte så här? För det ser ut så här i den här ändan. De måste ha en, så att säga, referensram i det här. Och det är ju, sådär. Som det är nu. Och det går fantastiskt bra. Putins järndocka dags och kallar det för ett krig där. Och det här vet inte jag riktigt vad den här Olga Skabejeva egentligen försöker säga. I ett uttalande som vanligtvis skulle leda till långa fängelsestraff, repressalier för journalister då. Men ska Bejeva, även kallad Putins järndocka, menar att Ryssland nu tvingas demilitarisera hela NATO i ett pågående världskrig, i någon mening sant alltså. Men eftersom då Xi Jinping, Vladimir Putin, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump har koordinerat det här, så vet de inte liksom, vad är det hon gör egentligen nu då? Talar hon om, beskriver hon optiken så folk ska förstå den lite tydligare kanske? Och det är ju lite grann som det där med 242 där, att anmäla då, ett övergrepp då, eller motsvarande då. Och så vet man om då att det är, faktiskt, de har ju inga barn inblandade, det är ju de som har gjort, satt in annonser där liksom. Jaha, och jag tänkte om det skulle leda till fällande dom då för någonting. Det finns ju liksom ingen skadelidande i den meningen enligt brottsrubriceringen. Och ändå gör de anmälningarna. Men vänta nu här, kan det vara något annat? Ja, det kan det vara. Kan det vara. Ja, det där är speciellt alltså. Och Yngve, han blåser till strid då. Hans sista strid. Han slåss för Riksbankens framtida makt nu. Ja, kan det vara så att det här ska faktiskt ta slut? Kan det vara så att det här privatkontrollerade centralbanksystemet ska gå ur tiden? En gång för alla. Ja, så är det. Det är helt säkert så. Och det är mer att förundras över att faktiskt inte fler ser det på det viset och adresserar problemet i den meningen också. Bensinpriserna förväntas stiga efter EU-beskedet. Alltså EU satsar på att göra sig själv populärt naturligtvis genom den åtgärden och kommer naturligtvis göra så att människor i ännu större utsträckning tycker att det är en jättebra institution som vi faktiskt måste satsa på i det här. Och
Sverige gör naturligtvis i enlighet med sin fantastiska lagstiftning en helt följdriktig insats genom att skaffa en ny terroristbrottslag i sommar. Som bland annat innebär att alla uppsåtliga brott nu kan räknas som terrorbrott. Förutsatt att det kan skada ett land eller en mellanstatlig organisation. Dessutom skärper man en rad straffskalor och att lagen utvidgas också till att gälla brott som begått utomlands. Och jag vet inte om man egentligen kan åstadkomma ett mer tydligt tecken på att nu måste vi byta lagstiftning i grund och botten. Vi kan inte ha det så här, som vi har sagt i 5 miljoner år, höll jag på att säga, men hela tiden då, att vi måste ju ha någon form som någon form av akt och mening liknar den man har i USA, för det är ju den enda lagstiftningen på jorden som faktiskt inte är byggd utifrån syftet att gynna de här enskilda nyttomaximeringsintressena. Alltså amerikanska frihetskriget skiljer sig därvidlag från allt annat i det här. Och sen må man ju tycka vad den är, och den är av författare av barn av sina tid eller av barn av sin tid och så vidare, men ja, någonting måste man ha utgå ifrån, och det behöver inte liksom göras så jävla mycket krångligare och värre än. Sen är det naturligtvis att de här som har varit så duktiga under den här perioden fram till nu, de kommer ju att hamna på samma ställe som de här forna professorerna i planekonomi. Det blir ju så med viss nödvändighet, alltså. Det är inte så mycket att välja på, liksom. Vad ska vi ta då? Mm. Ja, hur ska vi veta att ni inte visste och förstod? Mm. Kan vi lita på det nu? Kan vi lita på det nu? Ja. Jag undrar vad fan sa sådär när Donald Trump, alltså. Om berömmelse och pengar. Mm. Ja. Amin Kakabave tycker då att Sverige borde dra tillbaka sin NATO-ansökan. Alltså hon är politisk vilde. Och det kanske inte är sådär. Det börjar röra sig åt det hållet nu helt plötsligt. Jag vet inte. Det är lite speciellt, alltså. Får man nog säga. Ja. Och ja, vad ska vi säga mer då? Och ja, det kommer en premiär om den här 6 januari tillställningen i USA. Och det är väl tidsenligt naturligtvis. Det här kommer rulla upp på bred front nu, de här 50 000 luckorna i den här dammen. Där, ja, de är inte vidöppna än naturligtvis, men ja, nu blir det som det blir helt enkelt, och det går inte att göra någonting åt. Det är bara så. Och jag vet inte, Hultqvist tycker att en ny järnridå väntar ett nytt kallt krig, alltså. Och det var ett stort misstag med den här strategiska timeouten vi hade fram till 14 där. Alltså vad hände 14 egentligen? Var det något krig som började? Någonstans? Syrien hade börjat lite tidigare, tror jag. 14 var det väl den här Majdan, tror jag. Vad var det stora misstaget? Var kanske Majdan då, menar jag, eller? Med strategisk timeout, de använde inget, tänkte inte, planera ingenting, alltså. Men det verkar precis som Sverige var inblandat. Vi hade i alla fall om avlyssningen i Ukraina i alla fall. Så de borde ha kunnat haft strategisk planering där. Och jag vet inte fan, alltså, konstigt det där. Men Hultis, han är som han är, alltså. Ja, faktiskt. Ja. Och hur är det här egentligen med vapnen där? Hur går det för Nya Zeeland, Australien, Kanada, England, USA? Det verkar gemensamt där. Det verkar liksom handla om Five Eyes någonstans ändå. Och ändå så nämns inte Sverige. Hillary Clinton. Ja. Hon verkar komma i ropet nu. Med de här kända advokaterna och DNC och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det verkar vara sådär. Ja, vi har sagt någonting om jordens mest Clinton Soros lojala land. Soros verkar också inblandad i det här. Kvantumfonder. Låg väl under SCB vad det var en gång i tiden. Så var det kvantumdatorer kanske fanns också någonting. Ja. Kanske inte var så skicklig på affären, kanske mer än datorerna och stöd ifrån marknadsplatsen, jag vet inte, kanske. Men inte skulle väl, nej, det tror jag inte. Det tror jag inte heller. Fan, känner inte dem sen tidigare, eller? Nej.
Och som sagt, barn och barnpornografi åtalad polis alltså. Och ja, det där är ju lite speciellt. Alltså det verkar vara, vad ska vi säga, det här med att folk hamnar på ställen i sin yrkesroll där de har preferenser, alltså där med präster hamnar där det finns små pojkar och så vidare här på barndagis och sådana grejer. Det är konstigt. Nej, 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 fan alltså. Mm. Mm. Ja, i Calcutta har man i alla fall på förvaret då, när man förvarar narkotikan, det har gått så långt så det är så stark narkotika som torkas där nere då i form av haschplanter och sådana här saker, så man blir helt berusad när man går in där alltså. Och så en gång var det en konstapel så berusad som fick ledas ut därifrån och hem alltså. Ja. Mm. Ja, de är förresten i Calcutta där, så tror jag de insyltade lite där med passfrågorna också. Jag har sett något, det står ju i alla tidningar också, samma lirare liksom, det där på något vis. Det är fan konstigt. Ja. Jaha, och DI börjar då snacka om krishantering och kriskommunikation och hantera kriser i mediala granskningar. För det är någonting som står för dörren då här och i den här allt mer osäkra världen, eller så att säga. Det här med förtroendekapital och rykte har aldrig varit så skört som nu, sköra som nu då, säger man. Från DI, ifall nu till äventyrs någon inte hade förstått att det verkar vara någon form av kris när det gäller då systemförtroendet eller förtroendet för systemet. Jag vet inte, kanske är så det är lite sådär speciellt alltså. Och sen har vi den här Nalle Wahlroos då som sågar EU-sanktionerna, och det där är ju liksom, jag vet inte vad det är för något fel på den där egentligen, men han är ju lite speciellt, och det är snudd på obegripligt att den här människan inte åker på en örfil när han så att säga, ja, jag visar sig på gatan alltså. Han är ju liksom alltigenom osympatisk och det verkar. Han kanske har andra sidor än de man visar upp, och det kan ju mycket väl vara så att man så att säga i de här sammanhangen faktiskt använder Nalle Wahlroos till just det han framstår som i det här då, kan man ju säga. Ja, sådär. Och häv förändringen och ta tillbaka NATO-ansökan som sagt. Det är ju lite sådär, när Svenska Dagbladet krönikören Lena Andersson alltså uttrycker sig nu, och det verkar komma fler och fler röster i det här. Och ja, vad ska man säga, betro fan det liksom, det kan inte bli på så många andra sätt. Och ja, och de här mulåsne vakterna då angående amerikanska valet, de åker till Arizona alltså, och sen lägger de ihop sitt utredningsmaterial med det som revisionen i Arizona har kommit fram till. Tänk om det stämmer nu, då har de identifikationer på alltihop också. Då har de hela beviskedjan. Tänk om det är så. Ja, det tror fan att det måste skjutas fokus. Inte bara på skolor. Nej. Ja. Vem gjorde vad och så vidare, var förr eller senare, så kliver en domare fram, och ja, om inte det blir fallet så finns ju alltid, ja, just det, militären, ja, och BB39 där hon ligger då och droppar olja, en dropp om dagen eller sådär. Det är mycket speciellt det där med alltihopa. Hon måste väl ändå vara en statsangelägenhet i den meningen när det handlar om högmålsbrott. Alltså det kan man ju inte med bästa vilja världen tycka, att just den här historien med, ja, Pearl Harbor alltså, Roosevelt, Japan, Hirohito-familjen. Ja, jag vet inte. Konstigt. Ja, Nordea-anställda gripna i Oslo här som sagt. Och det var inga småpengar heller, att inte hela banken skulle vara inblandad. Nej, det finns inte. De slarvar inte bort halv miljardbelopp eller motsvarande vad kan röra sig om när det växer klart det där. Mm. Det är inte liksom några gubbar på lokal nivå då. Nej, så är det bara. Faktiskt. Och ja, det är ju inte bara barnomsorg och kyrka som sagt som de lägsta primära känslorna firar sina stora triumfer.
Och följaktligen så är inte kapten Klänning annat än symptom på samma psykologiska nedgång i samhället. Och han är inte på något vis ensam alltså. Ja, i Stockholms byråkratiska anda så är Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen fyllda av de minst lämpliga för uppgiften. Och som sagt, Calcutta är snart upp i blickfånget även i de här avseendena. Det är alldeles jävla säkert. Ja, lite så där kanske. Och tingsrätten säger nej till bevisupptagning i Lundinmålet i de här sammanhangen. Man kan säga så här att det är rätt så givet att det där kommer att misslyckas precis som Sassman-grejen. Och vad säger egentligen världssamfundet då? Tycker de det är lämpligt det här jävla svenska rättssystemet en gång till? Aldrig i helvete, säger de då. Om vi ska, måste vi reformera hela Haag-skiten för det är korrumperat skit, då gör vi det. Punkt, slut. Det får vara färdighaft med det här nu. Mm. Så. Så är det också. Världssamfundet kommer att bestämma det här alltså. Vad händer med det svenska rättssystemet om det misslyckas alltså? Och hantera omvärldens, någonting som är i omvärldens ögon, uppenbara folkrättsbrott alltså. Ja. Då har man en prejudicerande effekt som inte omvärlden kan acceptera. Det svenska rättssystemet kommer inte kunna uppfylla de krav som krävs. Och då måste landet ställas under förvaltning. Ja, det låter ju intressant. Och som sagt, och ja, Kanada som gammal kronkoloni har slut på sin militär. Det är ju synd. De har ingen militär kvar knappt. Så de ville ha lite militär hjälp ifrån Sydkorea. Och de bara, va? Nej, men det var väl synd då. Det var ju synd alltså. Ja. Jag vet inte. Det kan ju vara bra att tänka på kanske. Jaha, och vad ska vi ta? Någonting mer kanske? Man ger nytt EU-stöd till Ukraina på 95 miljarder. Det är ju klokt naturligtvis. Och EU är överens, alltså stopp för rysk olja är med vissa undantag såklart. Ja, sådär. Och det här måste ju ja, hållas på benen för att folkbildningen ska fortgå. Så ju snabbare människor faktiskt förstår en större bild av verkligheten, desto snabbare kommer vi att sluta behöva hålla på med den här tramsiga teatern. Och å andra sidan så, ja, det är som det är och vi har oss själva att skylla. Jaha, och med det, kära vänner, så vill jag nog påstå att vi har vandrat varvet runt på mina vanliga 2 timmar ungefär. Och ni ska ha det största av tack naturligtvis. Ni är fantastiska. Ett jättetack för era gåvor på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten och att ni kämpar på med att sprida och dela Free People's Movement. Och för all del, ett jättestort tack för att ni hejar på de grevens tid gubbarna helt enkelt, gubbarna i grevens tid alltså, ja, i under sitt träd Yggdrasil där de sitter och är förnumstiga. Ja, som sagt, idag är det onsdag och jag önskar er en väldigt trevlig piglördag och om inget annat inträffar så hörs vi alltså på fredag och det är dags för fredagsmys. Okej, trevlig kväll.